Hej på er, jag är redo, matkameran är redo. Det är dags att ta och göra chokladfondant. Ni vet den här bakelsen som när man skär i den så bara det osar ut med godhet, krämighet och chokladhet. Och det är så himla gott. Jag har valt med lite gräddglass till. Jag tänker att vi ska göra en snabb variant här. Och de här grejerna är så fiffiga för man kan dessutom frysa in dem och ha dem. Och ta fram dem när så här, vänner, familjer liknande kommer över. Så, vi sätter igång direkt helt enkelt med receptet som egentligen enkelt sagt består av socker. Till det kommer vi tillsätta lite ägg i form av helt vanliga hönsägg. Har man ankägg hemma kan man absolut använda det. Har man vaktelägg så har man inte det för det är för smått. Har man strutsägg, ja då kan man ju tänka nytt helt enkelt. Men vanliga hönsägg gör i. 4 sådana och ett stort skal sen det där också kan vi inte bort. Kommer det nu lite skal i så använd den här lilla skalbiten och bara hugga upp dem så här lite härligt. Det är nämligen så. Man slipper man gå in med fingrarna och grejer. Så, i med det. Måste tvätta händerna bara snabbt. Bum, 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 bum. Sätter dessutom på ugnen tänkte jag att vi gör. Så, den går på 280 grader. Där. Varmluft. Jag har alltid varmluft när jag gör alla mina grejer i dessa videorna. Så, jag även har på lite smör här som är smält. Till det kommer vi tillsätta lite mjölk. I form av vanlig komjölk. Så, och så vispar man bara ihop detta här. Så smöret är så här, det är smält. Men man tillsätter mjölken nu för att dels dra ner på temperaturen men också för att göra så att det, liksom, kakan blir lite mer så här geggigare och lavaaktig och härlig och god. Så, tillbaka till den här lilla grejen här. Stänger den. Ta en elvisp och vispa ihop den här helt enkelt till den är fluffig och porös. Och när jag säger fluffig och porös så menar jag att det ska liksom gå från den här konsistensen som det är nu. Man ser lite så här, lite ja, men krämig i hållet nu till att vara liksom vit nästan och bli... Får liksom låtit sockerkristallerna lösas upp sig. Så det ska gå från den här konsistensen till den här konsistensen här. Den är lite tjockare liksom och lite mer fluffig. Och det är exakt den konsistensen man är ute efter tänker jag. Så, vi sätter bort den här så länge. Ta bort de här. De kan vi lägga här i. Nej, vi har kvar den här. Så gör vi. Boom. Eller hur? Åh, smidigt. Ibland tänker jag till. Ibland tänker jag verkligen. Så, den här konsistensen vill man ha det till i alla fall. Lite bubblor tänkte jag. Lite bubblor helt enkelt. Och till detta nu så lägger vi sen i... smör och mjölkblandningen som helt ser ut så här egentligen. Inga konstigheter här inte, eller hur? Så den häller vi bara i och sen så kommer vi dessutom gå i... Vi går i med allt bara så. Pang! Pang på bumsen. In med det. Och så ger vi den en liten snabb visp igen så att den blir liksom homogen. Så där någonting. Och sen här i nu kommer vi gå i med lite salt i form av vanlig salt. Och saltet gör två grejer. Nummer ett, det höjer smaken på chokladen. För sälta är inte bara till för att... Eller sälta är ju liksom en smakförhöjare. Så när man sen går in med kakao och med mjölet och hela det, så höjs liksom smakerna på de här produkterna. Vilket är väldigt bra för det är det man vill ha. Så vi går in med lite mjölk här, mjöl här dessutom. Boom. Och sen en annan sak som salt också gör det är att den balanserar ut sötman kontra salt. Det är väldigt, väldigt gott nämligen. Så går in med lite mjöl här. Vi sprutar lite grann så här härligt. Ger vi en liten till mixning. Det ska vara en riktigt så här tjock deg det här, eller smet. Nu går vi dessutom in med kakaon. Lite åt gången, så det fördelas ut jämnt, ni vet. Så någonting då. Och då gillar jag också att låta den stå några minuter så att liksom det bara hinner sätta sig i alla smaker och så här gifta sig och bli liksom lite godare, lite härligare, lite mer smakrik helt enkelt. Så, och under den tiden tänker jag röja undan lite grann här snabbt. Och sen ska vi dessutom ta och smörja in formarna. Och de här formarna som jag pratar om här, det är inte vilka former som helst utan det är sån här former här, muffinsformar typ. En av skillnaden är att dessa här, de är liksom lite mer, de har liksom en kant på så här som ni ser. Som är lite mer stabila, det vill säga att de klarar av att hålla rätt så de är bra tjockhet, eller vad säger jag, smetar i sig så de inte bara flyter ut, så de inte mer så här, öppnas upp. För det vill vi inte ha för att smetas. Då smetas bara smeten ut, tänkte jag säga. Jo, men det är så det gör. Så, bra formar här funkar även om man har sådana här choklad, eller souffléformar eller liknande, absolut. Så, vi tar de här formarna. Så lägger vi bara ut formarna här lite grann. För det här är nu fiffiga då. Det är att man kan frysa in dem här när de sen är fyllda. Hur mycket många sådana här blir detta? Jag tror det blir ungefär 9 stycken kanske. Vi börjar med 9 sen ser vi vad som händer. Till detta här. Antingen har man rapsolja till. Eller så tar man smör, smält smör. Eller så tar man som jag lite sprayfett som också funkar. Och sprayfett, det är inga farligheter med det utan det är också en jättebra grej som kommer att underlätta.
Helt enkelt så. Vi tar dem här och så sprayar vi bara egentligen rätt så rejält med fett. När jag säger rapsolja innan så menar jag också att man funkar faktiskt med rapsolja. Rapsolja är en rätt så bra grej att göra detta med. Så, vi sprayar bara på ordentligt. La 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 la. Spray, spray, fett. Och jag håller på att dö av doften, men det är bra för kroppen. Egentligen inte, väl, det är ju choklad vi ska ha, men skitsamma. Så, sprayat och klart. Boom, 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 bam, boom. Okej, spraylinen är klar. Den här har börjat tjockna upp någorlunda nu också, som ni kan se. Att den har liksom hunnit sätta sig lite grann. Och det är exakt det man vill ha. Så, den här har gjort sitt. Den kan man ta och lägga bort. Så, det är en spritspåse ska vi ha nu i alla fall. Så där då, spritspåse är klar. Vad man kan göra nu är att man tar ett glas. Lägger i spritspåsen här i. Trycker i den lite grann så här. Så sitter den fast här. Så kan man fylla upp den här hur bra som helst. Så, sätter den där. Tar en liten slick apart. Och sen bara häller i degen. Smeten. Tänkte jag. Jo, men smeten är det va. Wow, vilken smet hörni. Wow! Snack om fina bra smet alltså. Det här är så himla gott. Och detta går ju att serveras med liksom grädde, med glass, med bärkompotter, med rosa och vit choklad, med liksom egentligen vad som helst va. Och det är det som är det härliga med den här, för att den är väldigt tacksam dessert. Det känns, och man tror att den är väldigt svår att göra, men den är egentligen inte alls det. Tror ni jag får in den i munnen? Det är choklad, så det är klart att jag får in den i munnen. Sådär någonting då, och då har vi en bra fylld piping bag här med choklad. Snurrar ihop den så att allt liksom trycks ner, så det finns massa luftmolekyler och bubblor där. Sen kan man knyta den om man känner för det. Jag tror inte vi behöver det, för vi ska bara ta och slice upp den. Så, tar fram en liten scissor. Scissor, scissor. Så, och så öppna upp ett smethåll där. Sen så tar vi bara den här och fyller de här formerna. Till ungefär 3/4 heter det. Till ungefär 3/4 det vi är ute efter. Och varför vi gör det till 3/4 är därför att om vi fyller den till max så kommer vi inte låta ge den chansen att växa, för den kommer att resa lite grann. Men sen kommer den sätta sig igen. Men, så det är ingen soufflé som går upp liksom, för vi har ingen äggvita som är liksom bakad som, nu vet jag inte riktigt vad jag pratar om. Men i alla fall, 3/4 det vi siktar på. Så vi fyller upp dem här så här. Bum, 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 bum. Åh nej, det kanske blir 10 här, eller blir det, vänta. Sista biten, trycker man ner hela spritpåsen här. Och bara, åh gud vad perfekt. Den här receptet som jag kommer skriva i beskrivningen. Yes, precis. Receptet kommer jag skriva i beskrivningen. Och det fyller alltså upp till 9 såna här härliga chokladfondanter. Så, och där är de egentligen klara. Nu är vissa lite mindre än andra, men det är för att jag missbedömde tankesättet hur man skulle räkna och hur mycket som skulle ligga i varje. Jag tänker mig i alla fall att dessa nu ska få stå lite grann till. Du kan om du vill köra in dem i ugnen direkt, men jag tror det blir bättre om man bara låter dem vara lite grann så här nu, så de hinner sätta sig lite grann så här avslappnade. Jag vet, allting blir mycket bättre om man låter liksom slappna av lite grann. Så ja, sen kommer dessa i alla fall. Jag tror vi gratinerar av en. Sen kommer en, för jag kommer inte äta 9 stycken, som ni självklart förstår. Sen gratinerar vi av en sån här i ugnen på 7 minuter på 180 grader. Alltid 7 minuter på 180 grader alltså. Varm luft. Så ja, nu väntar vi. Så någonting då, nu har de låtit stå här några minuter. Så nu åker den här in på 180 grader menar jag. I cirka, give and take, 7 minuter. Exakt 7 minuter är det som jag brukar använda mig av. Så, under den tiden ställer vi bort de här. De kan faktiskt få stå här och se trevliga ut. Så ska vi ta fram en tallrik, vilket vi har här. Boom, och sen ska vi plocka fram en lite härliga, färska, friska hallon va. Som också är väldigt gott att ha till. Så det ska vi lägga ut lite snyggt och härligt. Och så lägger vi bara ut lite härliga hallon helt enkelt. Så det ska vara mycket hallon tycker jag. För choklad, hallon, bär, allt sådär. Det går jättebra hand i hand. Så där gör vi då. Typ då någonting. Kanske ett till här. Och ett till där. Nej, det är för mycket. Så 6 hallon var. Nu då, vänta, kan inte räkna. 8 hallon var menar jag. Så. Sen ska vi till detta såklart ha lite god glass. Vilken glass väljer man sig av? Jo, vanilja såklart, för det är godast. Och det sköna med just så här chokladfondant generellt, det tycker jag är för att den är dels traditionell, men också för att så här, alltså det finns väldigt få folk som inte tycker om chokladfondant. Det går hem till, hos nästan alla människor, det är så himla enkelt att göra som ni nu dessutom har sett. Så
så här. Ska du ha en middagsbjudning, ska du ha lite vänner över, ska du baka någonting eller är du sugen på att baka någonting, men slå ihop en god chokladfondant och så blir det happy days helt enkelt. Och det är så himla kul. För ni vet vad man brukar säga, gör som havet, våga laga chokladfondant. Fy fan vad cringe. Ah, ja, skitsamma. Hallon på, nu väntar vi bara klart på de här rackarna här som ni ska få se. Ligger här i ugnen. All right, och nu är den klar. Den ser ut så här. Den är lite så här gaggig. Nu gäller det bara för oss att ta ut och sätta den på här. Vilket krävs lite flexibilitet. Så jag brukar göra så här. Så någonting. Kör på lite glass. Så där. Och sen toppar vi med lite härliga blad här dessutom. Och sen så har vi chokladfondanten klar här. Sen allt man gör är att man tar den här rackan och bara öppnar upp den. Och ser hur allting bara osas ut så här. Oh la la. Hör ni, wow. Himla gott det här, eller hur? Smakar den lika gott som den ser ut då? Det tror jag. Lite glass, lite sån här krämighet och bär. Skål. Livets dessert det här. Så himla gott och krämigt. Och bara fylla upp munnen liksom med härlig god chokladsmak. Det här är gott det här. Det är det. För receptet såklart hittar ni i beskrivningen. Tycker ni om det receptet så gärna en tumme upp. Vill ni se med mig, prenumerera på kanalen. För har ni något bra bakrecept som ni vill att jag ska ta och göra, skriv också i kommentarerna. Och vad gillar du där hemma mest att baka? Är det kladdkaka, är det chokladfondant eller muffins? You name it. Skriv i kommentar, för vi ses i nästa avsnitt. Ciao!